Vi ska gå igenom principerna för horisontella dragövningar nu då. Så horisontella drag, det är drag i den här riktningen mot kroppen. Och det begrepp som används är row. Olika former av roddrag helt enkelt. Innan vi går in på de specifika övningarna så kan det vara bra att känna till några grundläggande anatomiska begrepp som blir aktuella här. Och det är hur jag positionerar händerna, hur jag greppar saker. Och då har vi supinated grip, neutral grip, pronated grip. Precis som vi med fötterna kan supinera och pronera. Supinera är handflata upp eller fotsula upp. Neutral, neutralt mitt emellan. Pronated, fotsula är handflata ner. Man kan tänka att jag håller en sup i handen, supinated grip. Där. Supinated, neutral, pronated. Bra, med det avklarat ska vi först innan vi börjar kolla på olika roddrag. Kolla på en övning som är bra för mittre delen av bröstryggen. Musklerna som håller skuldrorna bak och ihop här. Vilket då blir viktigt för att inte hamna i den här positionen upp och fram. Där axeln är i ett dåligt läge att jobba när vi belastas. Vilket ofta blir tendensen när det är för tungt. Man kommer upp här för att kompensera med överdelen av nacken. Så en del av de muskler som är ansvariga för att hålla axlarna ner och bak och på plats. Är bröstryggens muskler. Mittre trapezius och romboideus. Som kramar ihop skulderbladen där. De musklerna tränar vi bra med en övning som vi kallar för scapular ring row. Alltså skulderringrodd. Så i den övningen så har jag ett par ringar. Det kan vara ett par T-rexband eller liknande också förstås. Jag hänger bak här, rakt som en planka med kroppen. Och så vill jag gå till passivt läge med axlarna här. Jag hänger bak och låter axlarna komma fram. Skuldrorna skjuta fram. Och sen kramar åt skulderbladen bak och ihop här så mycket jag kan. Hänger ner till passiva skuldror. Drar upp till aktiva skuldror. Men de är inte upp här mot nacken utan de är hela tiden ner och på plats här. Mitt. Ja, ner. Inte upp mot nacken här, öronen. Utan passiva axlar, aktiva axlar. Så scapular ring row är den här rörelsen. Jag jobbar inte med mina armar utan det är bara raka armar och skulderbladen som jobbar här. Krama åt, häng isär. Bra övning för mittre trapezius och romboideus musklerna som kramar åt skulderbladen bakåt. Fördelen ska jag säga med ringar också, eller T-rexbanden om det kan vara, det är att man steglöst kan justera motståndet väldigt enkelt här. Står jag här uppe så har jag mycket tyngd på benen och det är inte alls tungt för överkroppen. Medan för varje steg jag går neråt här så blir det mer att jag hänger i överkroppen och får mer last här på överkroppen istället. Så det är väldigt fyndigt och bra med det här redskapet. All right, scapular ring row, bra för bröstryggen för att hålla skulder på plats här. Träna upp uthålligheten och styrkan där framförallt först. Sen då, nästa övning, går vi in på första roddvarianten och då är det ring row. Neutral grip ring row, neutralt grepp, inte supinerat, pronerat, neutral grip. Ring row. Så då ska jag dra mig hela vägen upp här mot ringarna. Men samma utgångsläge som scapular ring row här. Lite aktiverade axlar, inte helt passivt här utan lite aktivering i axlarna. Och härifrån vill jag dra mig upp med kroppen rakt som en planka. Upp till ringarna vid sidan av kroppen här. Krama åt skulderbladen. Komma tillbaka ner. Här fortfarande lite aktivering i axlarna, inte helt passiv. Dra mig upp. Skjut ut bröstet, kram åt skulderbladen och kom ner. Jag låter inte axlarna komma upp här. Utan jag håller dem ner på plats. Kramar åt skulderbladen, släpper isär dem lite grann men inte helt passiva där. Utan jag vill dra från aktiva axlar hela tiden när jag belastar mig. Jag vill inte dra här. Här blir en slags armövning, bicepsövning. Det jag helt missar det. Vi vill träna upp bröstryggsmuskulaturen som kramar åt skulderbladen här. Det är det vi vill i alla roddövningar egentligen. Inte träna biceps, då kan vi göra curls eller något annat. Så krama åt skulderbladen är det viktiga i roddövningar. Neutral grip ring row, jag kan förstås göra supinated grip. Hade varit det greppet, handflatan upp, håll en sup i handen. Eller pronated, handflatan ner. Supinated ring row skulle se ut så här då. Handflatan upp. Samma principer, axeln är ner, krama åt skulderbladen här. Pronator blir lite tyngre, då får jag kanske backa upp lite. För där drar jag armbågarna rakt ut här. Och då är det lite mer av de små musklerna i baksida axeln som jobbar. Men principen är de samma.
axeln ner, inte upp här. Krama åt skulderbladen. Ring row, neutral grip, supinated grip, pronated grip. Ser att principerna är de samma. Jobba från aktiva skuldror, krama ihop skuldrorna, inte låta axeln komma upp. Vi kan göra roddrag med andra redskap som hantel. Dumbbell row skulle vara roddrag med en hantel där jag stödjer i en bänk eller box eller någonting. Principerna är de samma. Jag håller i hanteln med lite aktiv skuldra, inte helt passiv. Drar upp längs sidan av kroppen, kramar åt skulderbladen här, kommer ner. Upp, inte upp med axeln här mot örat, utan håller den ner där på plats och ner. Jag vrider inte kroppen, utan det är arm och skuldra som ska jobba här. Jag kramar upp skuldrorna, men jag vrider inte bålen här. Ner, upp, krama åt och ner. Samma här, jag har lite utrymme mellan armen och kroppen. Jag har inte helt diktan här. Här, precis som i armhävningar, tendens att axeln rullar upp och fram. Vilket är dåligt. Så ner med axeln där. Lättare att ha den där om jag släpper ut armen lite grann. Det kan förstås vara en kettlebell också som jag drar upp här. Vi kan göra bent over rows. Bent over dumbbell row skulle vara framåtböjd hantelrodd. Skulle då se ut så här. Framåtböjd hantelrodd. Bent over dumbbell row. Upp, kram åt skulderbladen. Ner, fortfarande lite aktivering i axlarna. Inte helt passiva, utan aktiva axlar lite grann. Och kram åt ordentligt här uppe i toppen. Och kom ner. Armarna en bit ut från kroppen, precis som i bänkpressar. Lättare att hålla axeln på en bra plats där än om jag har här. Ut lite grann. Supinated grip kan jag göra förstås. Helt enkelt bara att jag håller handflatan fram där. Principerna är samma. Pronated grip, bent over dumbbell row. Där. Och när jag gör bent over rows så är en viktig grej att tänka på. Att vi vill, när det är ett roddrag, en row, att vi ska dra i den här riktningen och inte uppåt. Drar jag uppåt så blir det mycket nacke. Det vill vi inte, vi ska träna mittre delen av bröstryggen, mittre trapezius och romboiderna. Där. Och det innebär att om jag börjar bli trött i ländryggen här, kommer upp högre och högre här mot slutet av repetitionerna. Så till slut står jag nästan upprätt och drar, och då blir det ett uppåtdrag istället, vilket jag inte vill då. Så när det är bent over rows, se till att vara ordentligt framåtlutade hela tiden här. Är det för tungt här, jag börjar bli trött så att jag inte orkar, börjar kompensera dem att komma upp här, så bryt eller ta ner vikten helt enkelt. Vi kan förstås göra det med skivstång också. Bent over pronated barbell row. Framåtböjd, pronerat stångrodd. Greppar stången som vanligt ungefär en sträckt tumme utifrån den blanka räfflade gränsen där, så att armarna kommer utanför kroppen. Framåtböjd, neutral rygg förstås, alltid när jag står och belastar ryggen. Framåtböjd, upp, dra stången till magen. Ner, raka armar, men aktiva skuldror, lite i alla fall, inte helt passiva. Upp. Och här framförallt, krama åt skulderbladen. Och ner. Upp, krama åt skulderbladen. Och ner. Supinated grip kan jag också göra. Förstås, samma sak, bara att jag har handflottan upp. Sup i handen. Bent over pronated barbell row. Vi kan kolla på en till övning som är pendlay row. Och enda skillnaden där på bent over barbell row och pendlay row är att i pendlay row så drar jag stången hela vägen från golvet upp till magen, ner till golvet igen. I bent over barbell row så står jag här, kommer inte ned stången med stången till golvet, utan bara här. Men i pendlay row så ska jag gå hela vägen ner till golvet här. Upp till magen, ner till golvet, upp till magen, ner till golvet. Enda skillnaden på pendlay row och bent over barbell row. Så i pendlay row då måste jag ju vara ordentligt framåtlutad hela tiden för att komma ner till golvet här. Så att det inte blir ett marklyft. Så pendlay row är ju bra så sätt att då se till, har jag en liten kontroll på mig att jag inte blir mer och mer upp rätt här när jag drar.
Mm. Jag tror att ni ser principerna för roddrag här, det är den samma. Axlarna ska vara nere på plats. Krama åt skulderbladen är det som är nyckelorden i roddrag här. Sen kan vi göra det med kettlebells och bollar, andra övningar. Rows, övningar där jag drar horisontellt. Det gäller att krama åt skulderbladen, träna mittre delen av bröstryggen, rhomboideus och mittre trapezius.